Hej, Gottfrid från vår bokvärld här. Jag hade tänkt att göra en liten film om mina 8 favoritböcker från 2012. Och det är väl lika bra att köra igång direkt. Den första boken heter The Long Earth och är skriven av Terry Pratchett och Stephen Baxter. Och det här är den första science fiction-boken som jag har läst. Och mycket på grund av att det är Terry Pratchett som har varit med och skrivit den här boken, för att han är ju en gammal favorit till mig. Stephen Baxter har jag aldrig hört om tidigare, men jag har förstått att han är ett stort namn inom science fiction-genren. Men det är en väldigt bra bok och jag skulle rekommendera den till även de som inte tycker om science fiction. Och vad den handlar om, ja, ni kan läsa länkar till de här bokrecensionerna som jag har gjort på de här böckerna som jag kommer att ta upp här nere i inlägget. Och är det här på YouTube så ber jag er att gå in på länken här nere. Nedanför då till vårt inlägg där jag har länkat till böckerna. Hoppas inte det blev för komplicerat. Nästa bok är en bok som heter World War Z och är skriven av Max Brooks. Och den här boken är i form av intervjuer med människor som har varit med i ett zombiekrig. Och det är en väldigt intressant upplägg. Det är ungefär lite som Dracula som är skriven av i form av journalanteckningar och dagboks. Anteckningar och brev och sådär. Men det här är alltså intervjuer med folk som har varit med om det zombiekriget. Det är liksom i efterhand. Och det är alltid från en ung tjej som flyr från zombiesattacken med sin familj. Till soldater som är med i kriget. Till en pilot som kraschar ödemarken och måste ta sig till säkerhet. Och den delen är min favorit bland de här böckerna. Eller bland de här intervjuerna. Så det här är en riktigt bra bok, speciellt om man tycker om zombie-litteratur. Nästa bok är också en Terry Pratchett-bok, men den här han skriver själv. Och den heter Dodger. Och den utspelar sig i viktorianska England. Och handlar om den här Dodger som är en rensningsunge som lever i kloaken och sådär. Och blir inblandad i lite drama där bland societeten. Och det är en väldigt bra bok, även fast det inte är en Discworld-roman som är mina favoriter. Och det här är väl en av mina favoriter utanför Discworld-serien som Terry Pratchett har skrivit. Tillsammans med The Long Earth och en bok som heter Nation som också är jättebra. Nästa bok är Kärleken. Ur Torka aldrig tårarna-serien som av Jonas Gardell. Som också har visats på tv i form av en miniserie. Och jag är ju inte speciellt mycket för såna här dramor. Jag tycker att det finns tillräckligt med elände i livet. För att man inte ska behöva ältra sig i böcker också. Men det här är en riktigt bra bok. Och den tar upp en väldigt viktig del av vår nutidshistoria. Jag tycker även serien var riktigt bra. Mycket bra skådisar och så vidare. Men Jonas Gardell är lite av en husgud här hemma hos oss och det finns en anledning till det. Han är en väldigt duktig författare, han är en väldigt rolig komiker och ja, så att han hör hemma här bland våra favoriter och den här boken är inget undantag. Väldigt bra bok och vi ser väldigt mycket fram emot nästa också. Nästa bok gav jag utmärkelsen årets bästa bok i vår nyårskrönika för 2012 och det är Horn av Joe Hill. Och den här boken är en riktigt rolig bok i alla fall för mig som är väldigt intresserad av religion och mytologi. Och den handlar om en man som vaknar upp en dag med horn i pannan. Och han märker av hur han får folk att berätta sina innersta hemligheter för honom, antagligen på grund av, då, av hornen. Och den börjar så bra för man vet inte så mycket om hans det förgångna, utan man får bara veta liksom att han får sin flickvän och börjar berätta att hon har varit otrogen mot honom och sånt där, och när han springer ut sen så börjar folk att berätta massa otäcka hemligheter för honom och sådär. Och det sen får man då veta mer bakgrundshistoria ju längre in i boken man kom, men det är en väldigt bra bok och Joe Hill är ju Stephen Kings son, men han har tagit då det här alias Joe Hill då, som var en svensk folksångare som bodde i USA och blev en av USAs stora folksångare. Ja, i alla fall.
han har tagit det här Joe Hill så att han inte ska bli känd genom sin far, vilket jag tycker med det är respekt. Men det är den bästa boken jag läste under 2012. Den var spännande, den var rolig och den var ganska hemsk också. Nästa bok är en bok som heter Nancy Boys och är skriven av Neil Gaiman, en annan av våra husgudar här hemma. Och den handlar om Fat Charlie som är son till en gammal gud som heter Nancy. Och den här boken är en uppföljare till amerikanska gudar. Och har ungefär samma, det är samma grej som i amerikanska gudar, med mytologi och sådär. Och det är en värdig uppföljare till amerikanska gudar. Den är inte riktigt lika bra som amerikanska gudar, men den funkar väldigt bra ändå. Fortfarande en av de bättre böckerna jag läste under 2012. Och det är samma sak där för mig. Mytologi, religion, det är väldigt spännande. Och Neil Gaiman är ju en av de absolut bästa när det kommer till det. För han är väldigt påläst och kan väldigt mycket. Man märker det genom litteraturen. Sist men absolut inte minst är också två böcker. Och det är böckerna Cirkeln och Eld av Mats Strandberg och Sara Bergmark Elfgren. Och jag minns fortfarande på bokrean i fjol hur jag och Cecilia gick in i affären och gick båda raka vägen till cirkeln som stod där bland reböckerna. Och vi liksom slogs nästan om vem som skulle köpa den. Jag minns inte om det var bara för att det var så vackert omslag, men jag minns att vi båda gjorde det. Det blev Cecilia som fick köpa den. Men jag fick Eld sen av henne i present. I alla fall, de här böckerna är väldigt bra. Det här är riktigt, riktigt bra litteratur. Och både jag och Cecilia tycker väldigt mycket om dem. Det här är väl lite mer ungdomsböcker. Men vad spelar det för roll? Det här är fortfarande riktigt bra böcker. Speciellt om man tycker om magi och trolldom och sådär. Och det utspelar sig i Sverige i ett litet samhälle. Och jag som är uppvuxen i Lycksele kan verkligen relatera till det där. Speciellt karaktärerna som de har gjort så otroligt olika. Och man känner igen dem från personer man själv har träffat. Man vet hur de ser ut och liksom hur de beter sig och sånt där. De har gjort väldigt bra beskrivningar av de här karaktärerna och de är väldigt annorlunda. Och vi ser också väldigt mycket fram emot Nyckeln som kommer nu i år. Jag hoppas att det är vår, men kanske också till sommaren. Vi följer ju Mats Strandberg och både Mats och Sara på Twitter och sådär. Och vi ser hur de jobbar och får hoppas att den kommer ut snart. För det är väldigt spännande just nu kan jag säga. För er som inte har läst böckerna. Och det var allt jag hade för den här gången, och det här var de bästa böckerna från 2012 enligt mig. Och ni hittar ju som sagt länkar här nedanför och kan kolla på recensionerna som vi har gjort under året. Så får ni ha det så bra, så ses vi nästa gång. Hej då! Thank you.